varmt välkomna till dagens gudstjänst. Idag är dagen för långklänning, för idag är det Nobeldagen. Och vi firar ju det på ett speciellt sätt i vårt land. Och vi bjuder också in hela världen till den här... Nu ska vi se. Vill inte att man har förberett sig väl så blir det inte alltid som man har tänkt sig. Nu ska vi se. Nu är jag på banan, så nu kan du få slå på. Så. Idag firar ju vi kunskap och vetenskap på ett speciellt sätt i Sverige. Och vi bjuder också in hela världen till det här stora evenemanget. Den 10 december 1901 så delades det första Nobelpriset ut. Och det är ju till minne av Alfred Nobel, dynamitens uppfinnare. Och när han dog så ägde han 90 fabriker. Och man tror att hans, eller förmögenheten uppskattades till drygt 30 miljoner kronor i dåtidens penningvärde. Men han var emot arvsrätten. Så hans barn ärvde inte det här, utan han startade istället en stiftelse som varje år skulle belöna dem som hade gjort mänskligheten den största nytta. Lägg det där lite på minnet. Många vill ju då påstå att vetenskap och tro är oförenliga. Men jag hävdar nog motsatsen, och det finns också många vetenskapsmän och kvinnor som lyckas med en förening av det här. Ett exempel är en genetiker som heter Francis S. Collins. Han har skrivit en bok som heter Evolutionens Gud. Och han är toppnamn inom biomedicin. Men han är också en evangelisk kristen och har full tilltro till att Gud har skapat livet. Från minsta encelliga djur till människan. Och i början av 2000-talet så ledde han ett projekt som handlade om att kartlägga den mänskliga arvsmassan, genomet. Och då myntade han ett nytt begrepp, biologos. Där bio betyder liv och logos, Guds uttalade ord. Och han ser DNA som Guds språk för en pågående evolution. Och 2006 så var det en Nobelpristagare i fysik. Han heter George Smoot. Och när han såg den första bilden från hur materien hade förbildat eller fördelat sig efter Big Bang, så sa han: för den troende så är detta som att se Guds ansikte. Vetenskapen har till uppgift att beskriva verkligheten på så exakt det går. Men tro har till syfte att beskriva meningen med livet. Att läsa och förstå vad man läser, det är ett maktmedel. Både på individuell nivå, men också för hela samhället. Och att folk kan läsa är en förutsättning för utveckling och modernisering. Och många, många hundra år före informationssamhället och kunskapssamhället så hade ju kyrkan kommit på det här. Nyttan av att befolkningen var läskunnig. För då kunde man ju ta del av den rätta läran. Sverige har en lång historia av läskunnighet. Och kyrkan har varit en viktig aktör i den kunskapsförmedlingen. Och här är vi också en viktig aktör fortfarande. Universiteten, de har utvecklats ur katedralskolor som var kyrkliga institutioner på 300-400-talet. De inspirerades av klostren och utbildade främst präster. De utbildades i läsning, hymnsång, kyrklig lag, dokumentskrivande, men också några praktiska färdigheter.
och ämnen som logik och medicin. I Ordspråksboken så står följande: rättfärdiga är alla mina muns ord. I dem finns inget falskt eller förvänt. De är alla sanna för den förståndige och rätta för de som har funnit kunskap. Ta emot min förmaning, hellre än silver och kunskap hellre än guld. Ty vishet är bättre än pärlor. Inga skatter kan jämföras med den. Ja, visheten bor tillsammans med klokheten. Jag har kunskap och goda råd. Och i Korinthierbrevet så står det, den här känner ni igen, många av er. Men jag kanske har koncentrerat mig på andra saker än vad ni har gjort tidigare. Det finns olika slags nådegåvor, men anden är densamma. Det finns olika slags tjänster, men Herren är densamma. Det finns olika slags kraftgärningar, men Gud är densamma. Han som verkar i alla. Men hos var och en uppenbarar sig anden så att den blir till nytta. Känner ni igen det här till nytta? Att det kommer till nytta för mänskligheten, och det är ju samma här. Den ene får av anden ord av vishet, den andra ord av kunskap genom samma ande. En får tro genom samma ande, en får gåvor att bota sjuka genom samma ande. En annan att utföra kraftgärningar, en får gåvan att profetera, en annan att skilja mellan andar. En får gåvan att tala olika slags tungomål, en annan att uttyda tungomål. Men allt detta verkar en och samma ande som efter sin vilja fördelar sina gåvor åt var och en. Och ur en artikel i Svenska Dagbladet så står följande: vid gränsen mellan vetenskap och tro borde vi alla i stor ödmjukhet och respekt för varandras olika kompetenser kunna mötas för att tillsammans skapa ett bättre helhetsperspektiv på tillvaron och gemensamt kunna förundras över och hylla skapelsen och skaparen. Gränserna för vårt vetande flyttas ständigt fram, men vi måste ändå erkänna att vi bara skrapar på ytan till en fullständig förståelse av den värld vi lever i. Så att fira Nobeldagen kan man ju göra på olika sätt. Vi kan fira den för att det faktiskt finns kunskap i världen och att vi är en del av den. Och det är inte en motsättning till mitt kristna liv.